har det supermysigt. Mm. Ja. Det här kommer Filip tycka om. Fuck! Släpp in mig, David! Fuck! Var är de? Jag såg vad du skickade! Vad fan slatt jag då? Jag såg dem! Vilka? In! Ja, du kan gå där! Var är de? Oh my god. Filip. Jag vet inte vad du pratar om. Vilka är det du pratar om? Jag fattar ingenting. Snälla Filip. Abona. Du är min vän, Filip. Abona. Du skickar en video till mig. Med två små apor i en säng. Och där har du lagt dem. David, två små apor. Som hoppade i sängen. Du pratar om videon. Två små apor hoppade i sängen. En ramlade ur och slog sitt lilla huvud. Fattar du hur farligt det är med apor i sängen? Filip, det är inte mina apor, fattar du väl? Det är en rolig video med små söta apor. Vill du skada de här aporna? Du är sjuk i huvudet. Jag skulle aldrig skada en fucking apa, Filip. Jag älskar ju apor. Du älskar Posiduskan och hon hatar herr Nilsson. Mamman fick gå till doktorn. Och doktorn, vad svarade doktorn? Jag, det är inte min apa, jag skickar video av något som någon annan har gjort på Instagram. David, det är en lätt fråga. Vad svarade doktorn? Vad svarade doktorn när mamma hade kommit med apan som ramlat ur sängen och slått sitt lilla huvud? Vad tror du doktorn sa? Inga små apor i sängen får vara, men det är inte mina. Exakt, så därför är det jävligt tydligt vad jag ska göra nu. Jag ska be dig att visa mig din säng. Sängen är där, men det är ingenting i sängen. Visa mig det. Den är där. Fuck. Oh my god. Fuck. Okej, alltså, han lekte, okej. Man fattar att han drog sig till sängen och jag bara såhär: nej, vi får inte hoppa i sängen, det är inte okej, det är skitfarligt. Jag sa det till honom, Filip, jag vet om det. Jag vet om det, snälla. Alltså jag vet det, jag skulle aldrig skada honom. Men jag visste ju om att om man små apor hoppar i sängen så blir det. Nej, snälla, Filip, snälla. Det är för farligt att hoppa i sängen. Jag trodde han visste bättre.